God kväll och välkomna till Kodsnack. Del två. Ja, del två, ja. I vårt live-inspelningsförsök. Ja, vi har ingen aning om hur mycket tid som har passerat mellan att ni lyssnar på det här och att ni lyssnade på vilket som nu är förra avsnittet av Kodsnack. Det är som vanligt alltså. Ja, precis. Vi är lika förvirrade som alltid. Och vi har varit på Internet of Things endagskonferensen i Malmö. Ja, vi blev inbjudna kan vi säga av arrangörerna av Öredev som även arrangerar det här. Ja, och vi tänkte fabulera lite fritt utifrån ämnet Internet of Things. Ja, ur ett kodperspektiv kanske, liksom ur ett programmerarperspektiv. Ja, någonting åt det hållet blir det. Men det första som jag började tänka på utifrån det här var att Internet of Things, det kändes som ett sådant här väldigt vitt och löst begrepp. Ja. Som innehåller åtminstone två ganska separata spår. För det ena spåret som man har, som är lättare att relatera till, i alla fall för mig som privatperson, är ju det här med internetanslutna prylar hemma och pulssensorer och smarta telefoner och så som jag har med mig som mäter saker åt mig och gör saker åt mig och ställer in min belysning eller vad det nu är. Ja, eller man skulle nästan kunna säga, man skulle nästan kunna dela upp det mer. För jag menar, en aspekt är ju det där med smarta prylar på mig. Ja. Liksom pulsmätare och stegräknare och allt möjligt sånt där. Och där känns det som att Internet of Things, om det räknas som det, är liksom verklighet eller på gång i alla fall. Ja. Sen är det ju det där med prylar i hemmet som är kopplade till internet. Mm. Och där... Det är på gång också, får det är man säga. På gång, men det känns som att det är lite grann av en gimmick fortfarande, tycker jag i alla fall. Ja, och det är ju, ja, och det är klart, nu när du säger så är det är ju också ganska, ett ganska skilt spår från de där prylarna jag har på mig. Mm. Förutom att båda faller in under etiketten internetanslutna prylar så är det ju inte jättemycket gemensamt. Det är inte så bara för att jag automatiskt börjar ha med mig en pulsmätare och en smarttelefon så kommer jag att ha saker hemma och det blir jättenaturligt att ha det också. Nej. Jag kan ha det och då kanske det råkar finnas en app på min smarta telefon som styr dem. Men det är inte så att den ena måste funka för att den andra ska funka eller att det är någon slags framgångsfaktor som hänger ihop där. Nej. Och det tredje spåret som jag börjar tänka på som känns ännu mer skilt är det här med uppkopplade prylar. När de säger internet och ting så pratar de om företag. Ja, och liksom leveransföretag som bygger in sensorer i sina bilar och sina lager för att kunna spåra sina grejer och få effektivitet i service och sånt. Det är ju en helt annat universum av precis. Saker. Precis, det är ju på något sätt, det har ju ingenting med hemmaautomatisering eller liksom internet i brödrosten eller något sånt. Nej. Där handlar det ju om, där handlar det snarare om Internet of Sensors. Bygga in sensorer i allt möjligt så att man ska kunna mäta och observera. Ja, och där är det kanske, kan det nästan kännas som en ännu mer sådär, ännu mindre av en revolution och mer en naturlig utbyggnad av företags vilja att mäta sig själva och ha ännu mer data utifrån. Jag menar, leveransföretag mäter ju hur mycket som helst kring sina bilar och sträckor och optimerar rutter och sånt där. Det här är ju bara ett steg till. Ja. Och de har ju inte heller, det är ju inte heller alls samma, vad ska man kalla det, nästan etiska diskussioner där. För där är ett företag som jobbar med sig självt. Men om jag köper massa saker som samlar in information om mig och laddar upp någonstans, då har jag ju plötsligt ett väldigt stort intresse av att fundera över vem som har hand om den här informationen åt mig. Och om de gör ett bra jobb och säljer de den någonstans. Där, jag känner också som att det saknas fortfarande en hel del kunskap om vad internet är hos folk. Att jag är förvånad över hur villiga folk verkar vara att släppa in internet i sina prylar. Ja. Och där räknar jag in både liksom hemautomatisering och företag som bygger in sensorer i sina varukedjor, vad ska jag säga. Mm. För att jag känner lite grann som att jag vill inte alls ha internet i min brödrost. Jag kan inte, eller liksom på något sätt, eller ett annat exempel är en våg som lägger ut på Twitter när jag väger mig och sådana grejer. Jag förstår inte riktigt varför man skulle vilja ha det. Jag förstår inte riktigt värdet i det. Och däremot så kan jag ju se ofantliga risker med det. Ja, det var ju flera av talarna som pratade just om risker och
Ja, både liksom integritet och ren säkerhet vad det gäller internet och allsina prylar. Hur lätt det är att sabba många av dem för att man har byggt in Bluetooth i insulininjektorn. Ja, det var ju ett sånt skräckexempel där tillverkaren av en insulinpump för diabetiker byggde in ett Bluetooth-interface och hade ingen säkerhet överhuvudtaget. Och hade ingen som ens tänkte på säkerhet. Nej. Eller ens hade funderat på att det fanns problem med säkerhet när det gällde det här. Och det var trivialt att skicka egentligen slumpmässig data till den här insulinpumpen. Och så snart den fick den slumpmässiga datan så gick den sönder och började skicka in en massa insulin i kroppen. Och det är ju, då mår man ju jättedåligt. Ja, det är ju helt livsfarligt. Ja. Bokstavligt talat. Och det är ju helt, ja, det är helt vansinnigt. Så illa trodde ju inte jag i min naivitet att det var. Jag tänkte så här, jo, men visst, det är säkert massa folk som inte tänker på säkerheten. Men de där som det verkligen spelar roll för. Precis. De gör väl det, men nej. Och det finns ju, jag menar, när man snackar om automatisering av hem så två saker där är ju till exempel lås på dörrar och fönster och brandvarnare. Ja. Är ju de som faktiskt finns internetkopplade liksom smarta idag. Och jag menar, jag är mjukvaruutvecklare. Jag har sett kvaliteten på mjukvaran som skrivs och speciellt kvaliteten på drivrutiner och mjukvaran som skrivs av hårdvarutillverkare. Mm. Och jag ska absolut inte vilja ha någon extra internetfunktionalitet i min brandvarnare. Det känns som att en brandvarnare ska vara så enkel som möjligt. Uh-huh. Och ha så få rörliga delar som möjligt. För att så snart den blir lite mer krånglig än så kommer den inte fungera. Nej. Och det är ganska kritiskt om brandvarnaren inte fungerar. För att den inte lyckas få wifi-täckning. Uh-huh. Nej, och det är ju, känns ju talande. Jag vet inte om det har blivit bättre. Men jag kommer ihåg när Nest intelligenta termostaten kom. Mm. Så en stor grej är just att den lär sig hur temperaturen ska vara och sådär. Mm. Att man ställer den och ger den liksom hintar om hur man vill ha det. Sen lär den sig att ja, men så här dags på dagen så vill den ha så här varmt. Och så. Och åtminstone i början när folk skaffade den så var det i alla fall många av dem jag läste som helt enkelt stängde av de funktionerna ganska snabbt för att den gör aldrig rätt. Den är inte bra. Och det är också en sån där klassisk svår grej. Saker som ska försöka lära sig eller göra saker åt folk. De måste ju lyckas extremt bra för att undvika, det är ju någon slags uncanny valley eller någonting, att man helt enkelt inte litar på grejen för att den föreslår ju dumma saker hela tiden. Ja. Och jag vet inte varför. Och det tänkte vi på för att det var en av talarna som tog ett exempel med att förbättra bussturer. Ja. Att man kunde ha intelligenta system på busshållplatserna så att man till slut kunde komma till det läget att man anpassar bussarna dynamiskt så att det alltid kommer en buss. Men då slog det mig att då blir ju resultatet att man går till busshållplatsen så vet man aldrig när det kommer en buss. Precis. Det kommer förmodligen en snart. Det går säkert bättre än det gjorde förr. Men man vet aldrig någonsin när det kommer en buss. Nej, du kan aldrig vara säker. Nej, du vet att du kommer att få vänta. Och du vet aldrig om du har missat bussen eller om bussen är sen. Nej, precis. Till skillnad mot förr i tiden där du i teorin kunde kolla först och komma till busshållplatsen så att du slapp vänta. Ja. Med den nya smarta systemen kommer du alltid att få vänta. Ja, just det. Precis. Han sa det att du garanterar att det kommer en buss inom 7 minuter. Ja. Resultatet blir ju att du måste alltid vänta 7 minuter. Ja, precis. Det blir aldrig bättre än så här. Förr i tiden så visste jag att jag visste, om jag tittade så visste jag när det kom en buss. Ja. Och om jag tittade och planerade eller hade tur, vilket jag ju alltid hoppades på, så visste jag så kunde komma en buss snart. Ja. Mycket snart. Sen var är också en detalj liksom hur det här skulle fungera i den här teoretiska bilden. Då, var att man skulle ha en infraröd kamera och någon slags närhetssensor i busskuren. Så att när någon gick och ställde sig i busskuren så skulle en buss skickas ut. Mm. Och då kan man ju tänka sig direkt att liksom, det här kommer folk utnyttja och skämta med busskuren och ställa sig där och sen gå. Så det måste ju busskuren kunna hantera. Mm. Problemet är att jag har svårt att tänka mig att busskuren någonsin ska kunna överlista en illvillig busskurslurare. Ja, så det kommer ju bli så att man får skicka ut bussen och det inte kommer vara någon där. Jag menar, i slutändan så det kanske inte gör någonting. Det kanske inte blir fler bussar än vad det hade blivit om det gick fast bussrutt. Men frågan är om det blir bättre på något sätt. Nej, men du lägger väldigt mycket mjukvara och hårdvara på att göra ett system som i bästa fall funkar lite bättre. Ja. Eller i teorin kan det funka mycket bättre. Men det är också lite sån här den där tekniknördens vilja att slänga teknik på ett problem. För man tänker att det kan lösa allting.
Men om man hade en person som kunde stå på centralpunkt med en kikare så här, så skulle man lösa hela problemet och säga mycket, mycket billigare. Ja. Eller ja, kanske ha en kamera på varje busshållplats då. På något sätt, bara för att man kan betyder inte att man ska. Nej. Det är, om man i slutändan har någonting som är minst lika irriterande och kanske lite mer irriterande att använda, då har man ju inte förbättrat situationen. Nej, ger man folk mer osäkerhet så vinner man ju nästan aldrig. Nej, precis. Det är på något sätt, det finns... Det känns som att väldigt många moderna gränssnitt i hushållsprodukter faller ju på det här. Mm. Där det gamla gränssnittet var mekaniskt och lättbegripligt. Ja. Medan det nya gränssnittet är krångligt och svårtolkat, ja, och dåligt fungerande, ofta buggigt. Ja. Och bara det att det är nyare teknik gör ju inte saker bättre. Nej. Men det är på något sätt där man fastnar. För att det finns och går att använda nya teknik så måste man göra det. Ja. För annars så känns det gammalt. Liksom. Ja, jag var på IKEA häromdagen. Och då när vi gick förbi köksdelen så stod det någon sån här visningskock och pratade och lagade mat. Och bara under de liksom 2-3 minuter jag var i närheten så såg jag när han tryckte på den här touchkontrollerna och den tog inte. Och han fick trycka en gång till. Ja. Varför har de inte ett vanligt reglage som funkar? Nej, det kan ju inte vara någon som tycker liksom, åh, äntligen touchkontroller på min spis. Ja. Varför skulle någon vilja ha det? Det är ju någonting man verkligen vill ha. Det är på något sätt, varför skulle touchkontroller vara bättre? När man har plats för en knapp och precis, det finns ett begränsat antal saker man vill göra. Ja. En knapp är ju alltid bättre. En knapp är alltid bättre. Om man på något sätt kan göra det till ett fysiskt reglage som man kan kontrollera direkt, ja, då är ju det alltid bättre. Ja. Det är ingen slump att ingen har gjort en systemkamera med bara touchkontroller. Det finns säkert. Ja. Och det är säkert jättemycket sämre. Jag önskar att jag inte hade sagt det. Nej, men alla bättre kameror har ju liksom ett reglage för varje grej. Det är jättemånga reglage och allt går att hitta. Ja. Man lär sig det en gång och sen sitter det. Och man kan liksom känna sig fram. Ja, precis. Du behöver inte ens titta på kameran för att hitta rätt knapp. Nej. Och vi har inte ens kommit in på säkerhetsaspekterna. Nej. Mer än lite grann. Nej, du hade ju ett intressant förslag där vad man borde... Två grejer man borde göra. Påminn mig. Ja, men ena var ju att all mjukvara i såna här prylar, eller i prylar i allmänhet, all mjukvara i hårdvara kommer väl fram till att det borde ju vara öppen så att man... Ja, alltså, men det är ju min politiska åsikt, eller man ska säga, att jag tycker att om det här är någonting som kör mjukvara som har någon slags livsviktig funktion i mitt liv, jag menar, i dagsläget så är det ju inte så mycket som skulle kunna döda mig. Nej. Som styr som mjukvara. Men det finns ändå en del grejer som faktiskt är så. Jag menar, insulinpumpen är ett sånt exempel. Pacemaker är en annan exempel. Nu har jag varken det ena eller det andra. Nej. Men det finns ju de som har det. Ja, visst. Bilar är ett annat exempel. Ja. Bilar innehåller en massa mjukvara som bland annat kan, om mjukvaran kraschar så fungerar inte bromsarna. Nej. Eller den svänger helt plötsligt hårt åt vänster. Nej. Eller den slår igång airbaggen. Mm. Det kan ju vara liksom någonting som skadar en bara det, eller gör att man kör i diket. Så att allting sånt som är livsviktigt och på något sätt där det finns liksom ett samhälleligt intresse av att de här sakerna ska fungera. Mm. Där tycker jag att det borde vara så att det finns regler som säger att de här sakerna måste vara utvecklade med öppen källkod och det måste finnas en möjlighet för folk att modifiera det. Mm. Men jag tyckte det var spännande också när du sa det, för att jag tyckte spontant att ja, men det där låter ju alldeles för mycket, men sen så vände jag lite när jag hörde funderingarna och tyckte att ja, men det här är en ganska bra idé, och sen insåg jag också att om man nu pratar om liksom mera inbyggd mjukvara i prylar, så faktiskt så skulle man mycket väl kunna göra det bredare till och med och säga att ja, men jag kommer på att liksom, firmware i datorer, varför skulle inte den vara öppen? Ja. För jag brukar ju tänka sig att det är så lätt att göra bestämmelser som blir för snäva och säga att ja, men den här prylen och den här prylen, och så börjar folk göra en pryl som inte definieras som det ena eller andra. Men en sån här grej skulle man faktiskt kunna bredda utan problem, och det skulle nog förmodligen bara vara en fördel där också. Absolut. Alltså, det är ju lätt att ta sig in i en dator om man vet ett hål i firmwaren. Ja. Om den är öppen så skulle det hittas snabbare, förhoppningsvis. Problemet i dagsläget är att vi förlitar oss på att det finns statliga organ eller branschorganisationer som kontrollerar
kvalitet och säkerhet på prylar. Mm, men gör det. Men, exakt, det är det som är problemet. Det existerar ju inte. Och de som finns, de är inte... Det finns ingen allmän insyn. Det finns ingen som skyddar liksom allmänheten om de här grejerna. Som, ja, till exempel det här med exempel med insulinpumpen. Det verkar inte finnas några som helst kontroller. Och inget som helst ansvar för dem som ut... Nej. Liksom, det är företag som bestäms för att sätta in Bluetooth i en insulinpump utan någon som helst säkerhet. De ska ju inte kunna tillverka insulinpumpar efter det. Nej, det är helt barockt alltihopa. Det borde ju inte liksom tillåtas av samhället. Det är, det är ju ingenting som vi vill ha. Man blir mörkare. Men där känns det ju verkligen som att den tekniska utvecklingen går för snabbt. Det är problemet på något sätt att vi är fortfarande samma grottmänniskor som vi har varit från början. Yep. Men teknikutvecklingen går mycket snabbare. Så att prylarna blir mindre och bättre snabbare än vad vi kan klara av. Ja, vi kan inte anpassa oss. Jag menar, bara en sån sak som att datorer och wifi-chip är ju nu så små och billiga att de går att bygga in i princip vad som helst. Ja. Jag menar, om några år så kan jag mycket väl kunna tänka mig att alla möbler som säljs innehåller chip som ringer hem och berättar vad de är någonstans. Ja, och det är ju lite den där, det är ju på något sätt knyta an till den där flexibiliteten som vi har pratat om nyss. Med att man bygger in massa jättemånga generella mjuk- och hårdvarusaker överallt. Mm. För att det har blivit lättare att göra än att göra något specialanpassat. Som inte skulle ha många av de där bristerna. Nej. Alltså om man inte satte samma sak i allting. Det är ju samma sak med alla kassasystem och bankomater och sånt som kör någon version av Windows som råkade vara billig just då. Mm. Och så har man alla Windows säkerhetshål och uppgraderingar och vad det nu må vara i drift hur länge som helst. Och jag menar, det här är ju någonting som jag tycker borde lösas politiskt. Det som saknas ju på något sätt kunskap hos allmänheten. Det är svårt att få igång någon slags opinion om det här när det fortfarande är så obskyrt. Ja, och de som är insatta i det är nog svåra att övertala om att det ska bestämmas runt det. Precis. Jag känner att jag fick en sån ryggmärgsreflex direkt när du tog upp det också. Att, det kommer ju alltid att bara hindra utvecklingen. Och utvecklingen måste nog ändå få gå framåt på något sätt. Ja. Så till och med jag som har hört liksom resonemanget ett par gånger blir så här på reflexen. Ja, jag vill vänta lite. Nej, alltså jag är ju också så. Jag tycker ju också att som till exempel när det gäller... Jag är ju också av den åsikten, som till exempel när det gäller piratkopiering, att jag tycker det är dumt av staten att gå in och försöka lagstifta och säga att det här är inte lagligt, det här är lagligt, utan det vore bättre att låta branschen utveckla sig och se var den är på väg. För att man kan se att det är nya betalningsformer och nya former av liksom, hur man delar media och så vidare som håller på att utvecklas. Att på något sätt sätta in regler nu är för tidigt. Mm. På samma gång så känns det som att när det gäller internetuppkoppling och kameror och sensorer i fysiska objekt och saker som är inbyggda i våra kroppar, där blir det otäckt på något sätt. Det kanske är för att jag är så gammal så att jag liksom når den här gränsen där liksom allting som är nytt är läskigt. Ja, men samtidigt är det ju... När jag funderar lite till på det så känns det som att det borde ju gå att skaffa sig lite mer generella bestämmelser kring hur saker får bete sig i verkligheten utan att det för den skulle bli för specifikt eller hamna i någon slags hårklyverier kring vad som är ett kassettband och inte eller vad som kan användas för piratkopiering och sådana dumheter. Ja. Nej, absolut. Jag menar, att lagstifta om Internet of Things nu vore ju löjligt, för vi vet ju inte ens om Internet of Things kommer vara ett existerande begrepp. Nej, men däremot att göra en insulinpump som kan liksom förstöras på distans och ta livet av användaren, det borde man ändå kunna stifta en lag runt utan att vara för. Ja, alltså på något sätt, det borde finnas en lag som säger att försök åtminstone vara säker. Liksom, kryptera åtminstone så gott du bara kan. Ja, men någonting. Precis, det måste finnas något där som går att göra som ändå gör det bättre. Men jag menar, det är på något sätt, det här med att kryptera, det hjälper ju inte om det räcker med att skicka skräpdata till prylen. Nej, för att det bara kraschar och brinner upp. Alltså det är ju på något sätt där
allting havererar. Kvaliteten på mjukvara är ju så låg. Liksom, jag vill inte ha mjukvara i mina grejer, för att jag vill att mina grejer ska fungera. Precis, det var en kul grej på en av talarna i början på dagen. Pratade om det. Han tog upp det som en punkt som han tyckte var bra att tänka på. Mm. Att en rulltrappa som slutar funka blir en trappa. Bygg inte internetuppkopplade saker som bara dör och blir en tegelsten om internetbiten slutar funka. Nej. Det ligger något i det. Nej, precis. Det är någonting som är väldigt viktigt, tror jag. Att om man ska bygga någonting som är internetuppkopplad, liksom strunt i säkerhetsaspekten, som är en enorm aspekt, som jag tycker är liksom kanske det viktigaste. Mm. Men gör inte så att prylen fungerar sämre än innan under varierande omständigheter. För jag menar, internet kommer och går. Det är fortfarande så att uppkopplingen varierar i kvalitet. Ja. Speciellt när man bygger saker som fönster och lås och brandvarnare och värmesystem och sånt. Som det är extra viktigt att fungera under liksom svåra förhållanden. Ja. När det är årets storm. Ja, men exakt. Blåsigt och kallt och strömmen går. Nej, men det är utanför våra specifikationer. Ja, precis, man vill inte liksom att då öppnas alla fönster och värmen stängs av och brandlarmet går igång. Liksom, nej, det är inte vad man vill ska hända. Nej, precis. Vissa så... Ja. Och nej, det är en annan sån... Jag menar, jag kommer ihåg... När Fukushima-katastrofen inträffade så pratades om att anledningen att det gick så snett var för att man hade liksom förberett sig för diverse saker som skulle kunna hända. Liksom man har förberett sig för att det kan bli en tsunami och det här är en rimlig liksom, tsunami. Och man har förberett sig på att det kan bli en jordbävning och det här är liksom en rimligt stor jordbävning. Och tsunamin som hände var liksom inom gränsvärden. Och jordbävningen som hände var inom gränsvärden. Mm. Problemet var att de hände på samma gång. Ja. Det hände man inte verkligen med. Nej. Och det känns som att alla sådana system där man på något sätt måste programmera systemet och den som bygger systemet måste ha alla fakta, eventuella liksom omständigheter i åtanke. Det kommer aldrig att fungera. Det kommer aldrig att bli bra. De kommer att haverera när det är som minst lämpligt. Ja, men så, ju närmare man kommer någon sån här ytterkant, desto värre blir det. Ja. Det blir mer spektakulärt fel. Ja, precis. Och jag tycker det ofta som när jag funderar på hur såna här saker faktiskt ska fungera. Så det slutar med att det känns som att prylen måste vara ungefär lika intelligent som en människa för att den ska fungera överhuvudtaget. Ja, det ska ha en chans. Ett annat exempel som togs upp idag var hyrbilar som där man hyr och hämtar bilen helt utan att interagera med en annan människa. Mm. Jag går in på nätet och säger att jag vill hyra en bil. Jag får ett sms som säger att bilen som du har hyrt står här. Mm. Jag går dit och använder min telefon för att låsa upp bilen och köra iväg. Mm. Det låter ju jättefint. Och det skulle inte förvåna mig om någon sätter upp det systemet idag. Det skulle ju gå att utnyttja något hyggligt också. Ett problem med att ha alla prylar på det här sättet, det är att det blir en väldigt massa trafik till någon slags central dator som ska hantera allt det här. Ja, och alltid vara tillgänglig. Ja, precis. Så att det bästa vore om det vore decentraliserat på något sätt. Att bilen... Något. Självständigt kan bestämma sig för att släppa in föraren utifrån vad telefonen säger. Ja, du verkar vara en bra förare, du får komma in. Ja, och det är svårt att komma på hur det där ska kunna funka utan att göra bilen väldigt intelligent. Ja. På ett sätt som är väldigt antropomorft. Ja, AI igen där. Ja, precis. Och jag menar... Och då är det en bra fråga varför människan ska få köra också, kan jag tycka. Nej, precis. I det läget så borde ju inte... Borde inte prata om att man har hyrt en bil som har hyrt en chaufför. Då skulle den lika gärna kunna komma och hämta mig. Ja, precis. Exakt, man har hyrt en sittplats. Ja. Så tar den någonstans. Men det känns ju som en ännu bättre idé, kan jag tycka. Ja. Men det kan ju vara en sån sak. Att, å ena sidan så har vi ju den här idén om hyrbilen, att man ska gå och hämta den. Mm. Och i parallellt med att det utvecklas, så utvecklas förarlösa bilar. Mm. Och det kan vara så att förarlösa bilar kommer längre först, så att den idén kommer aldrig så långt som... Nej, men visst. Nej, men det pratade vi också någonting om förut, eller hur? Det där med att vissa prylar känns ju... blir ju gamla mycket snabbare än andra. Ja. Som att en Apple-klocka, eller sådana smarta klockor, känns redan som ett koncept som kommer att vara
borta eller kraftigt förbättrat snart. Ja, men, alltså, men det kanske ändå är så ibland att man måste gå förbi några sådana steg för att komma till den. Alltså jag undrar om Apple, de som jobbar på Apple, de som är formgivit den klockan, känner, jag misstänker att de känner samma frustration. För jag menar, om man tittar på den så ser man ju att det här är ju en gammal pryl. Det här är ju någonting som är alldeles för, det är mycket klumpigare och mycket mindre elegant än vad det borde vara. Och det enda som gör den så klumpig och inelegant är tekniska begränsningar. Liksom. Vi måste ha ett stort batteri och vi måste ha plats för alla chip. Mm. Och jag menar, jag tror alla med lite teknisk kunskap vet att det kommer komma nya varianter av den här klockan som kommer vara jättemycket smidigare. Mm. Det måste göra det lite tröstlöst eller liksom så här. Man ska bli lite deprimerad om vi utvecklar den. Man liksom redan går hem och super lite på kvällarna alltså för att det är kört ändå. Det är på något sätt en kompromiss mellan vad vi klarar av nu och vad det är vi egentligen vill ha. Och det kanske är så att i nuläget så är det inte en produkt som någon egentligen vill ha. Inte utan, tekniker i alla fall. Utan det alla ser när man tittar på den är på något sätt framtiden. Precis, vad det kommer kunna bli. Ja, och på det sättet är den intressant. Ja. För att det är något steg på vägen. Och att de verkar ha fått lite acceptans. Både, alltså, tekniker är ju åtminstone intresserade. Ja. På ett annat sätt än vad det känns som folk har varit av Android-motsvarigheter. Det vet jag inte. Alltså, Pebble har ju varit väldigt intressant. Ja, Pebble intressant. Har ju faktiskt det, varit. Det, ja, har fått en det vet jag ju flera som har en Pebble och sådär. Ja, det är en bra poäng. Men, ja, men och sen också att de verkar ha fått, de har åtminstone intresse just nu bland modefolk och klockfolk också verkar det som. Och det, där har man ju lyckats med någonting. Ja. Så det, jag vet inte, jag som inte... Det kan ju vara så att modegrejen är någon slags livlina för att komma över det här stadiet när man blir ledsen för att tekniken inte är där den kommer att vara. Ja. Att man kan hålla sig, man gör ett smycke som är återvärt. Ja, alltså det känns som att de har försökt med det i alla fall. Att de försöker vända det till någonting positivt. Att den, ja, den och det var också kul för att det var ett av talen här idag som... Där det var just folk från design- och modevärlden som pratade. Och det märktes att de tog upp saker kring mode och design som Apple tog upp och la betoning på när de presenterade Apple Watch. Ja. Så det kändes att de har nog förstått en del av vad modevärlden pratar om och tänker. Och det kan nog vara så också att fokusera för mycket på tekniken, det gör folk bara besvikna. För att tekniken är inte så imponerande eftersom allting måste vara nedkrympt i den storleken. Ja. Utan man måste på något sätt vända det på något annat sätt. Ja men så det slog mig att det lät ganska likt i tänket. Och det, då är de nog på rätt spår någonstans där. Jag menar, och det kanske var där Google Glass gick snett. Mm. För de fokuserade ju bara på tekniken. Ja. I alla fall är det jag har sett. Ja, men det handlade bara om vad man kan göra med det rent tekniskt. Liksom. Oh, du kan liksom kommunicera med din partner och du kan... Ja. Få information och kartor. Ja, visst. Och de ser ut som en framtidspryl. Precis. Det ser ut som något ur science fiction. Ja. Men det som saknas är liksom de estetiska och de praktiska. Och det är liksom det rent... Det här är någonting som jag ska ta på mig som ska sitta på mitt ansikte. Som folk ser när de tittar på mig. Så ser och det är lite bilen. Samma sak med klockorna också. Den här Motorola 360. Som vi försöker... Den ser ju snyggare ut. Jag såg den på riktigt idag. Den såg ju mycket snyggare ut än jag trodde. Mm. Men det är ändå en rund klocka där nedre biten av skärmen, sista biten av cirkeln är avkapad och svart. För att där sitter liksom skärmteknik. Mm. Och det är ju en sån där det är ju också en begränsning av tekniken. Men en som man har låtit gå in på utseendet på ett sätt som... Jag tror inte att någon i modevärlden skulle ha gjort det på det sättet. Nej, precis. Det är liksom en teknisk kompromiss gjort av tekniker. Ja, men exakt. Ja, men det här blir ju... Det är så bra vi kan göra. Det är tillräckligt bra på något sätt. Och så är det tillräckligt bra på fel ställe. Ja. Har du utvecklat för klockor eller sådana grejer? Jag vet, det finns ju som man kan utveckla för Android för sådana klockor. Nej, jag har inte kollat något. Jag har inte testat själv. För jag är lite nyfiken på vad folk har för idé om vad man kan göra med sådana här prylar. Ja. Men det är ju ganska intressant till exempel som, vad heter de, Fitbit och andra sådana här stegräknare egentligen, liksom så pulsmätare och liksom allt används ju egentligen bara för att samla in hälsoinformation. Ja. Men jag undrar vad mer man skulle kunna göra med det. Det finns ju till exempel tankar om att man skulle kunna använda det i spel. Så att man har något som mäter din puls och anpassar spelet utifrån hur hög din puls är.
Ja, det är häftigt. Så att man kan mäta en spelares stress eller inlevelsenivå. Ja. Jag undrar vad det finns för andra som har inte jätteuppenbara användningsområden när man har en klocka på armen. För det är även så att i alla fall Apple Watch kan ju mäta pulsen också. Jag tror att de andra klockorna också kan. Ja, det tror jag. Det skulle jag tro. Men det var konstigt om de inte. Så att man har ju på något sätt någonting som både är ett interface och sensorer. Som, ja. Men som inte är en fullständig grej i sig. Nej, nej. Och som interface så tycker jag att det känns som. Där vet jag inte om Apple har haft några intressanta idéer heller. Utan där känns det som att både Motorola och Apple står och liksom uppgivet hoppas på att någon ska komma på någonting. Att använda de här grejerna till. Ja, men Apple har väl varit lite mer tydliga med att alltså säga att man inte ska försöka göra hela touchgränssnitt och inte ha massa tangentbord och sånt på klockan. Och det är nog förnuftigt. Alltså man kan ju göra vissa gester, men de har ju lagt personen på att man inte ska. Ja, man döljer ju skärmen när man pekar på den. Mm. Så de har den här digitala, vad heter det på svenska? Digital crown. Det här lilla hjulet man snurrar på. Det är ju tydligen väldigt trevlig känsla i det. Mm. Men de har varit lite inne på att betona att ja, men det här är en sak med begränsade gränssnitt. Försök inte göra för mycket med den. Som gör bara små saker som är lämpliga. Men det känns som att de också pushar mycket för att ja, vi vet inte riktigt vad det kan bli av den här. Mm. Men vi hoppas att folk ska göra häftiga saker. Det är på något sätt det är en lösning som letar efter ett problem. Mm, ganska mycket så. Det är, ja. Precis, det är liksom, vi kan göra en digital klocka. Vi har ingen aning om varför vi ska göra en digital klocka. Nej, lite så. Vi gör det ändå. Vi känner drivet. Att ja, det är ju möjligt att någon skulle komma på världens bästa grej att göra med en digital klocka. Men alltså, det hade varit kul att höra om det är någon som har några bra idéer. Ja, å ena sidan känns det som att kan det slå innan någon har kommit på vad man har den till. Ja. Å andra sidan så var det ju faktiskt lite likadant så när iPaden kom och den har ju sålt en del. Alltså det finns folk som hävdar att den är på väg ut också. Ja. Eller att den står still eller vad som helst. Men det är inte så att den var ett misslyckande på något ekonomiskt. Nej, absolut. Nej, det tycker jag absolut. För jag menar, det är ju så att tablets fanns ju långt innan iPad. Mm. Det var ju ingenting nytt i sig. Det är någonting med iPad som gjorde att den kändes som en ny grej. Mm. Och det handlar så mycket om interaktionsmodellen. Var den passar in i liksom användandet. Ja. De flesta tablets, i alla fall de jag har sett som fanns innan, de var väldigt datorlika. De hade liksom ömtåliga plastskal och knappar på alla kanter och fläktar som levde om och de blev varma och så. Vilket gjorde att de inte gick att använda i de situationer. Nej, och så här små saker att peka på och träffa för att det var samma gränssnitt och sådär. Liksom, det är ingen som skulle få för sig att ligga i sängen och läsa med en sån för att den liksom lever om och blir varm. Och nej, precis. Ja, frågan är ju hur mycket av iPads framgång som Apple förutsåg innan de släppte den. Det kan vara så att de hade någon slags idé om att det skulle kunna bli världens grej. Men frågan är om det blev världens grej på samma sätt som de gissade. Ja, det kan man undra. Ja, alltså, jag kan få mig att det fortfarande att de fortfarande hoppas att det ska hända mer. Ja, det tycker jag det känns lite grann. Nu känns det som att fantasin tryter igen. Det är ingen som riktigt vet vad man ska göra med tablets längre. Nej, och jag tänkte på det nu när de, nu hösten 2014 när de uppdaterade sist. Att de pratade för andra året i rad om hur kraftfulla iPads har blivit rent prestandamässigt. Och att nu kan man göra helt nya klasser av applikationer. Ja. Och det har jag bestämt för mig att de sa förra året också. Ja. Och det är lite så här, kom igen, gör det. Ja. Nu kan någon bara göra det. Precis. Men det fattas någon slags driv där. Nej, jag tror där tycker jag att det är något som jag känner med de senaste generationerna av Apples produkter, att de har hamnat lite igen i samma fälla som Microsoft och Android och Google. Mm. Att det blir sånt fokus på tekniska specifikationer, att nu är processen 8 gånger snabbare. Jag menar, Apple alltid snackar sånt, men det har inte varit det som har varit fokus. Nej. Men nu är det på något sätt, det är hela grejen. Mm. Alltså, den är lite bättre. Ja, men det är lite så, alltså de produkterna i de formaten har mognat så att ja, men de gör ju det de gör och så kan det bli bättre saker inuti. Ja. Men och sen är skillnaden på telefonen och iPad att iPad kanske inte har någon sån här solklar killer app just nu. Nej. Jag tror mycket väl att det skulle kunna vara så att någon skulle kunna komma på en typ av applikation som blev hur stor som helst.
Och det här med att de samarbetar med IBM, det skulle säkert kunna bli jättemycket större inom företag. Ja. Om det kom, säg att det kommer någon slags fantastiska datavisualiseringsappar eller mötesappar eller något. Plötsligt kanske alla företag har liksom iPad stående i alla konferensrum och de bara är där. Ja. Det kanske är en sån grej som man har på jobbet. Sen kanske man har en Surface hemma. Och det kan ju också vara så att nästa fas för tablets är att de blir värdelösa på något sätt. Liksom, ja, tablet är bara en grej som ligger... Liksom, ja, när man sitter som skyltar på ICA och ja, beställer saker. De finns på... liksom överallt och är bara liksom en pryl. Och att det kanske inte finns så mycket pengar att tjäna på att göra tablets. Nej, nej så kan det vara. Nå en viss nivå. Att liksom, ja. Den här formfaktorn har blivit en... Ja, precis. Det kanske är en av alla de där internetprylarna är skärmar som ligger och skräpar överallt. Ja. På något sätt. Jag menar, med telefoner så, det var väl lite grann det som drabbade Nokia. Att en gammal liksom, dum telefon blev någonting som var så billigt så att alla i hela världen hade råd med den och hade en. Ja. Så att hela marknaden var liksom mättad. Ja. Och det som krävdes var att någon kom på någonting som var någonting mer. Ja. Att det gällde att ta sig från liksom, telefon till dator i fickan. Ja. Och det klarar de inte av. Och det är kanske det som behövs med tablet också. Att när tablet har blivit en pryl som bara finns där. Som alla har eller liksom som är väldigt vanlig. Att då kanske det finns en öppning för någon att komma med någonting nytt. Men, ja, det känns inte som att... Jag menar, men sen Apple har ju liksom... Jag vet inte vad de håller på med iPad, new iPad, iPad 4, the new iPad Air. Ja, de har inte blivit Air 4, iPad. De har inte blivit bättre på namngivning i alla fall, det kan ingen säga. Det känns som att det enda man lyckas med är att göra hela utvecklingen av iPad meningslös. För det är ingen som vet vilken version av iPad de har eller vad som skiljer den från andra iPads. Nej, det är lika svårt som det. Nej. Vi undrade lite när vi gick ifrån konferensen vad vi hade plockat upp egentligen. Men det känns som att vi har ju plockat upp, det fanns en hel del att diskutera trots allt. Så det har nog varit en lyckad konferensdag på det sättet. Man har lyckats få en sammansättning av saker som var värda att prata om. Alltså det är ju intressant. För det är ju på något sätt, alla kan ju säga att det hit är på väg. Att saker kommer obenhörligen ha chip som kan prata med internet i sig. Jag menar, det är ju redan så att bilar har det och kylskåp har det och mikrovågsugnar har det. Frågan är liksom, kommer det fortsätta vara så att de här prylarna pratar med internet utan vår vetskap och utan att de på något sätt tillför något värde när de gör det? Utan det är bara ett problem. För i nuläget så känns det som att det är egentligen bara ett problem. Men det finns ju också en stor möjlighet i... Det måste ju på något sätt komma under folks egen kontroll. Att jag kan styra över mina egna prylar och kan ta kontroll över mitt eget liv. Där skulle du kunna ha något slags värde i att ha ett chip i kylskåpet. Om det är på sätt att jag kan och kontrollera. Det känns ju som en sak som inte har tagits upp idag. Alltså att ge användaren kontroll över vad som händer. Problemet är på något sätt att... Det är ingen som är riktigt intresserad. Nej, precis. Det finns inte så, det är svårt att hitta ett sätt att tjäna pengar på det här konceptet. Alltså nu kanske jag är blåögd, men det känns som att där är ett sånt område som Apple är lite mer än andra. Jag tycker ju tvärtom. Nej, för mig alltså, känns det som att Apple är ju liksom de som verkligen jobbar på att ta bort konsumentkontroll. Ja, men just det här med alltså att du äger din data och att den inte sprids. Där känns det som att Apple gör... Alltså, dels gör de lite mer i att gå ut med att vi vill inte ha din data till exempel betalning. Mm. Vi behåller mindre data saker på, och sen det här med integritet och privacy så att vi kan inte spåra din data. Dessutom, alltså utöver det också att de tjänar faktiskt, jag vet att de tjänar pengar på att sälja mig prylar, inte på att sälja min info. Ja, fast det är fortfarande så att de har ju ett stort intresse av att låsa din data hos Apple. Det har de, det har de. Har man tagit sina bilder och stoppat upp dem i iCloud, som iPhotos och så vidare, så är det väldigt svårt att få ut dem därifrån. Ja, absolut. Och ha någon slags... Det är väldigt svårt att ha kontroll över var de är någonstans. Och absolut. Och men jag får ju en känsla av att jag vet vad jag har Apple lite mer än vad jag har Google till exempel, eller Facebook. Ja. Jag känner att jag vet vad jag har Google och Facebook, så jag får för mig att de vill åt mina saker och vill sälja dem. Precis. Apple vill ha mig som kund.
Och de vill låsa in mig. Jag känner lite grann att jag tycker det är obehagligt överhuvudtaget att det är stora företag som ska ha kontroll över såna här saker. Jag menar, än så länge så är det ju ändå ganska inkonsekventiella saker. Det är liksom... Ja. Ja, vad du postar på Facebook, det är ja. Okej. Du kan låta bli att posta på Facebook, visst, det är inte så farligt. Men precis, men blir man bekväm med det så rätt vad det är så är det ju allt annat också. Ja, precis. Och det är ju ändå... Det går liksom inte att komma ifrån att det finns en stor skillnad när det handlar om mjukvaran som kör min pacemaker. Ja. det är kritiskt. Och det gäller att inse när man går över sådana gränser. Ja. Och jag menar, det handlar ju inte bara om... Jag menar, pacemaker är ju det exempel som finns idag, men... När kommer Google Glass som är inbyggd i din hjärna? Liksom? Ja. Det låter vansinnigt, men det kanske är... Ja, men precis. När du vill skaffa dig nya synnerver eller nya hörtrumhinnor eller något. Vill att de är från Google? Eller en sån sak som att det är Google som jobbar på att få fram självkörande bilar. Liksom, vill jag verkligen att min bil ska köra Google Chrome och helt plötsligt för sig uppdatera mitt i... Ja, precis. Liksom, bilfärden. Jag menar, mjukvaruföretag är ju bra på vissa saker, men de är ju jättedåliga på andra saker. Ja, men just, alltså Google vet man att om man köpte trumhinnor så skulle det vara att, ja men för att kunna förbättra hörupplevelsen och analysera och presentera ett bättre ljud så kommer vi skicka informationen till våra servrar. Ja, oj, oj, oj. Vi bara läser av den maskinellt. Ja, nej, jag håller med. Jag tycker också att det känns, av någon anledning så känns det mer obehagligt vad Google gör med min data än vad Apple gör med den. Mm. Kanske för att Apple är liksom onda på ett ganska uppenbart sätt. De är liksom ett stort kommersiellt företag som vill tjäna pengar på mig. Och det är liksom okej, de vill tjäna pengar på mig, det är fine. Ja, men precis, jag känner att jag vet vad jag har dem. Medan Googles motiveringar är betydligt mer svåra att förstå. För att där handlar det om att de ger mig massa saker gratis. Och du säger liksom, det här är gratis, använd det, det är skitfint. Vi ska bara liksom samla lite, du kan svara på den här enkäten här bara. Precis. Det är ett allmänt intresse. Vi kommer inte använda det till något skumt, vi lovar. Nej, precis. Det känns inte riktigt lika ärligt. Nej. Nej, det är det. Man fick med sig rätt många intressanta tankar. Ja, absolut. Ja, vi kan ju få avsluta med det. Det var en talare, Josh Corman, som pratade om säkerhet just i relation till Internet of Things, som hade liknelsen med att simma med hajar. Och han hade gjort det, och hans erfarenhet var att man kan ha en jättetrevlig stund när man simmar med hajar och tittar på en haj, och den simmar bredvid en och ser lite lagom hungrig ut och är jättefin och allting är jättefrid och fröjd, tills man vänder sig om och säger att den hajen har två kompisar som också ser hungriga ut. Och att helt plötsligt så har man hajar åt alla håll. Mm. Och alla hajar ser väldigt hungriga ut. Ja, precis. Och det är helt plötsligt så är det en ganska obehaglig upplevelse. Och ja, det ligger någonting i det. Att Internet of Things, på något sätt den här... Man kan titta på en pryl och att den pratar med internet. Och tycker att ja, men det är okej, det låter ganska bra. Men så börjar man tänka på det här, liksom alla prylar pratar med internet och är sårbara för internet. Ja. Och plötsligt är det hajar överallt. Och säger att det är, ja, precis, att en haj vill åt mig. Helt plötsligt så har jag hajar överallt. Och det är lite läskigt. Ja, han sa att han kände sig inte trygg förrän han kom tillbaka till torra land. Nej. Och med Internet of Things så blir det mindre och mindre torrt land runt omkring. Det precis. Kan vara hajar överallt. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.